Jeg kan ikke snakke norsk. Jo. Ojojoj, norske pudding. Ojojoj, lite norsk pudding. Altså, Magge, jeg orker ikke. Åh, Leon. Kom og rid min... Nei, hva faen? Altså, jeg... Det første er Onuba, som har fattet vel min. Men nå kan jeg... Han gikk av å suge min. Jag kör tre gånger till. Jag suga piken, sa han och Mira också. Men kör när du är lite mer så här, när du retar så. Åh, jag kör. Min också. Åh, ni kan få suga piken, sa han och Mira också. Ni kan få suga piken, sa han och Mira också. Ja, ni kan få suga piken, han och Mira också. Det är lite danska. Det är lite danska. Jag klarar inte. Jo, ni kan få suga. Alltså, Alice, fucking lägg av! Ni kan få suga. Gå härifrån! Ni kan få suga picken, ni kan få picken hans. Och min också. Han så, men det är det här med någonting med å. Å? Ja. Det är bara att du går upp. Ja. Jag smakar norsk, det heter Vincent. Ni kan få suga picken hans å. Ni kan få suga picken hans å. Och mina också. Inte franska på. Men låt det bli danska. Okej, okay, du får prata danska. Ni kan få suga piken hans och mina också. Och en gång till. Ni kan få suga piken hans och mina också. En gång till. Ni kan få suga piken hans och mina också. Och ni kan få suga piken man och hans också. Jag vet kör inte. Kör extra.